Låt oss be. Allsmäktige Gud, hjälp oss som nu har firat påsk att bevara korsets och uppståndelsens evangelium i våra hjärtan. Så att vi dagligen dör från synden och uppstår till nytt liv. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre, som med dig och den heliga anden lever och regerar i en gudom från evighet och till evighet. Amen. Så ska vi lyssna till dagens texter och vi börjar hos profeten Hosea. Det sjätte kapitlet och den första versen. Och där lyder de heliga orden så. Kom, låt oss vända om till Herren. Ty han har rivit oss, han ska också hela oss. Han har slagit oss, han ska också förbinda oss. Han ska om två dagar på nytt göra oss levande. Ja, på tredje dagen ska han låta oss stå upp så att vi får leva inför hans ansikte. Låt oss lära känna Herren. Ja, låt oss sträva efter att lära känna honom. Hans uppgång är viss som morgonrådnadens och han ska komma till oss likt ett regn. Likt ett vårregn som vattnar jorden. Vi hör också epistel från första Johannesbrevet 5 och 4. Allt som är fött av Gud besegrar världen. Och detta är den seger som har besegrat världen, vår tro. Vem kan besegra världen utan den som tror att Jesus är Guds son? Det är han som kom genom vatten och blod, Jesus Kristus. Inte bara genom vattnet, utan genom vattnet och blodet. Och det är anden som vittnar, eftersom anden är sanningen. Ty det är tre som vittnar, anden, vattnet och blodet, och de säger ett och detsamma. Om vi godtar människors vittnesbörd ska vi veta att Guds vittnesbörd är för mer, eftersom detta är Guds vittnesbörd, att han har vittnat om sin son. Den som tror på Guds son har vittnesbördet inom sig. Den som inte tror på Gud gör honom till en lögnare, eftersom han inte tror på vittnesbördet som Gud har givit om sin son. Låt oss tillsammans bekänna vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi sjunger sång 394, 394. Upplyfte jag hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium, så skriver evangelisten Johannes i det 21 kapitlet och från den första versen. Vid den tiden uppenbarade sig Jesus än en gång för lärjungarna. Det var vid Tiberias sjö och det gick till så här. Simon Petrus och Thomas, som kallades tvillingen, Natanael från Kana i Galileen, Zebedeus söner och två andra av hans lärjungar var tillsammans. Simon Petrus sa till dem: jag ger mig ut och fiska. De andra sa: vi går också med dig. De gick ut, steg i båten, men den natten fick de ingenting. Tidigt på morgonen stod Jesus på stranden, men lärjungarna visste inte att det var han. Jesus sa till dem: mina barn, har ni något att äta? De svarade nej. Han sa: kasta ut nätet på högra sidan av båten så ska ni få. De kastade ut nätet och orkade de inte längre dra upp det för all fisken. Den lärjunge som Jesus älskade sa då till Petrus: det är Herren. När Simon Petrus hörde att det var Herren tog han på sig ytterplagget, för han var lätt klädd, och kastade sig i sjön. De andra lärjungarna kom efter i båten. De var inte långt från land. Där de kom i land fick de se en glödhög och fisk som låg på den och bröd.
Jesus sa till dem, bär hit fisken som ni fått. Simon Petrus steg i båten och drog in nätet. Det var fullt av stora fiskar, 153 stycken. Och fast de var så många gick nätet inte sönder. Jesus sa till dem, kom och ät. Ingen av lärjungarna vågade fråga honom vem han var. De förstod att det var Herren. Jesus gick fram och tog brödet och gav dem och likaså fisken. Detta var tredje gången Jesus uppenbarade sig för lärjungarna sedan han hade uppstått från de döda. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är sanning. Amen. Den som inte tror på Gud gör honom till en lögnare, eftersom han inte tror på vittnesbördet Gud gett om sin son. Vi vet att det var en kvinna som var avgörande vid syndafallet. Hon var den första som åt av den förbjudna frukten på trädet. Vi vet också att det var kvinnor som var de som först hörde budskapet om Jesu uppståndelse. De stod också under Jesu kors när han gav sitt liv. Det var de som blev sända till hans lärjungar med budskapet om uppståndelsen. Men lärjungarna trodde inte. De sa det bara löst prat. Men kvinnorna fick alltså både se det förskräckliga som hände på Golgata och de fick uppleva det otroligt fantastiska att han är uppstånden. De fick uppleva födelsens smärtfyllda verka tillsammans med Jesus vid korset. Men de fick också uppleva att barnet var fött, om vi får säga det så. Herren var uppstånden ur gravens moderliv. Födsloverkarna var slut, födelsen fullbordad. Jesu mor hade också stått vid korset. Då hade det fullbordat som Simon hade sagt i templet. Också genom ditt hjärta ska ett svärd gå. Det var Evas döttrar som stod där. De fick se att det löfte som Eva fick efter syndafallet genom Guds ord till ormen gick i uppfyllelse. Jag vill sätta fiendskap mellan din ätt och kvinnans säd. Och den kvinnans säd ska krossa ditt huvud, men du ska stinga honom i hälen. Inte mannens säd, inte mannens ätt, Adams ätt, men kvinnans var det som skulle föda ormkrossaren. Det var det löfte Eva fick och som hela Evas kön fick. En gång skulle frälsaren komma född av en kvinna utan man, som Maria fick budskapet av ängel Gabriel. Vi läser det i Lukas. Då sa Maria till ängeln, hur ska detta ske? Jag har ju inte haft någon man. Ängeln svarade henne, den heliga ande ska komma över dig och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet som föds kallas heligt och Guds son. Och så var det så som det kan vara att dessa kvinnor de var på platsen när födelsen blev fullbordad på korset utan att egentligen veta vad som skedde. De visste och förstod kanske inte mer just vid uppståndelsen vid den tomma graven. Då fullbordas den födelse som Maria fullbordade på julen. Den fullbordas när Jesus står upp från graven. Då fullbordas den nya födelsen. Den födelse som inte bara var hans egen, men vår. En sak är att Jesus kom till denna världen. En annan sak är att han delar detta livet med oss. Så det blir inte bara hans, men det blir vårt. Vi blir totalt nya människor inför Gud. Vi blir utan synd inför Gud. För vad gjorde han på korset? Jo, han tog oss på sig. Han tog allt vårt och gjorde det till sitt eget. Han betalade priset det kostade. Det är ju Jesu lidandes hemlighet att han blev oss, dig och mig. Tog på att göra upp för oss. Då var det vi som blev korsfästa på Golgata. Du blev korsfäst på Golgata för 2000 år sedan, fördömd och förbannad av Gud. Han dog av det och han blev lagd i graven. Och du blev lagd i graven tillsammans med honom. Det var domen över vårt liv som blev lagd i graven som blev fullbordat på honom. Det var vårt gamla liv, det liv som vi är födda till som krossade honom, som la honom i graven. Och det var vi som stod upp med honom på påskmorgonen. Och därför läste vi den förunderliga texten från Hosea idag.
Jag vet inte om du tänkte på vad vi läste för någonting. Vi läser den igen. Kom, låt oss vända om till Herren, för han har rivit oss. Han ska också hela oss. Han har slagit oss. Han ska också förbinda oss. Efter 2 dagar gör han oss levande igen. På den 3:e dagen låter han oss uppstå, så att vi får leva inför hans ansikte. Det står oss. Då förstår vi att det var vi som var döda under domen tillsammans med Kristus på korset. Då kan vi också börja fatta att det var vi som stod upp tillsammans med Kristus på den 3:e dagen, frikända. Frigjorda från all vår synd på samma sätt som Jesus var frikänd. Frigjord och frikänd från all vår synd, för han hade betalat priset. Som överste prästen i det gamla förbundet gick in i det allra heligaste på försoningsdagen med offerblodet. Om man inte hade kommit ut så hade inte Gud godtagit offret. Kom han ut levande så var det tecken på att Gud hade tagit emot det här offret för hans egna och för folkets synde. Så var det när Jesus stod upp ur graven, så hade Gud tagit emot offret. Det var nog. Hade han blivit liggande i graven så hade det varit en dom också över oss. Han hade inte klarat det. Men när han stod upp från de döda stod han upp rättfärdiggjord från alla våra synder. Och därmed stod också vi upp från alla våra synder. Om vi bara kan tro det. Det är mer än död och uppståndelse. Det är pånyttfödelse. Det är den nya födelsen. Så är liksom tiden utstruken. Det sker igen och igen över hela jorden. Människor tror, föds på nytt i ett levande hopp genom Jesu Kristi uppståndelse från de döda. Att följa Jesus in i döden, det är att följa andens väg in i sanningen om oss själva. Det är att erkänna synden. För det var min synd som dräpte Jesus och som pinade Jesus. Det var den synd som han tog på sig som nu är i graven. Sanningen är sån att skulle jag leva så måste Jesus dö. Det är uppenbarat genom korset. Och när du kommer dit och börjar tacka vår Gud för något av den segern. Segern som går genom döden till livet. Så är det inte bara en vacker saga, en vacker tanke som inte gäller mig. Men det är också svärdet som inte bara går genom Marias hjärta men genom vårt. Ni minns kanske vad som hände på pingstdagen när Petrus predika. Ni har korsfäst härlighetens herre. Då stärkte de i deras hjärtan. De fick sorg. Vi kom inte från det. Men jag ska se er igen och era hjärtan ska glädja sig. Och ingen ska ta er glädje ifrån er. Det är den enda varaktiga glädjen i livet. Den enda varaktiga glädjen i evighet, i det eviga livet. Att Kristus är uppstånden. Att all min synd och hela mitt föregående liv, det ligger kvar i hans grav. Det är det som är evangeliet, kort och gott. Och överallt evangeliet om korset förkunnas, kommer de som lyssnar i födslosmärtor. De får gråta över sin synd på samma sätt som kvinnorna grät vid korset. Och då har födsloverkarna börjat. Då förbereds uppståndelsedagen. Då jag får tro mina synders förlåtelse. Allt är gott mellan Gud och mig. Men på ett sätt tar det aldrig slut för oss. För vi blir aldrig färdiga med att förstå det här djupare och djupare. Och höra det på nytt och på nytt. Detta evangelium om vad Jesus gjorde för mig. Det får vi lära var dag. Och lite av oss får dö och läggas i graven. När vi bekänner våra synder för Gud och tror syndernas förlåtelse för Jesu Kristi skull. Då är det dagligen påsk. Vi står upp med honom till livet. Och den uppståndelsen, det är den som är född av Gud. Och det är den som besegrar världen. Och detta är den seger som har besegrat världen, vår tro. Vem kan besegra världen utan den som tror att Jesus är Guds son? Det är det som är segern, det är det som är kraften i vårt trosliv. Det är inte bud och förmaningar som är kraften, som vi så ofta har sagt. De kan aldrig ge kraft. De är bara som vägskyltar som visar på en väg. Det är ingen kraft i en vägskylt. Om det står Kalmar kan jag inte sätta mig på skylten och resa till Kalmar.
Det finns ingen kraft i den. Har jag en bil så måste det bensin till. Bensinen för resan, det är just evangeliet om vad Jesus gjorde för mig. Det är den tro som kan besegra världen i alla dess former. I mitt eget hjärta, i mina egna begär, mitt eget högmod, djävulens frestelse och världens lockelse. Vi kommer ihåg att Jesus mötte frestelse i öknen. Djävulen lockade honom med vad världen kan ge. All rikedom och härlighet vi kan tänka. Men han lockade också med det att kunna bli någonting i sig själv. Är du Guds son så kasta dig ner från tempelmuren, för han ska ge sina änglar befallning om dig att du inte stöter din fot mot någon sten. Djävulen citerar Saltaren. Men han rycker ur några verser och så tillämpar han dem fel. Det så han också kommer till oss. Vad säger han här egentligen? Du behöver ju inte gå och trappa ner från tempelmuren. Bara hoppa och lita på Gud. Det är en frestelse som många har fallit för. Man har till exempel inte velat gå till doktorn och ta medicin. För det står, Gud kan ju hela mig. Han ska göra det. Han helar alla deras brister, står det ju. Men Jesus sa, du ska inte fresta Herren din Gud. Gud han gör under idag också. Och det får vi tro och det får vi be om. Men vi får nog också gå och trappa ner från tempelmuren. Vi ska inte fresta Gud på det sättet att vi inte använder den trappa som finns. Så får vi också gå till doktorn och äta de mediciner som kan hjälpa. Vi får ta trappan ner från tempelmuren. Jesus han kom genom vatten och blod, skriver Johannes. Man stack ett spjut i hans sida. Det rann ut vatten och blod. Det var tecknet på att han var död. Att han var död genom ett brustet hjärta. Då skiljs vattnet och blodet åt. Och anden vittnar. Anden gör det levande för oss. Jesus är död. Det är vittnesbördet. Han är död i vårt ställe. Det vittnar vattnet och blodet. Men anden måste göra det levande för oss. Man kan ju läsa detta men det får ingen betydelse i livet. För anden får inte göra det levande. Men så är det ju så att Bibeln den hänger ihop. Gamla testamentet vittnar om det som ska komma. Så redan vid skapelsen när Gud skapat Adam låter han en sömn komma över Adam. Och han tar ett revben från hans sida och så skapar han Eva. Adams brud tar från hans sida medan han sover. Så skapas Jesu brud från hans sida. När man sticker in ett spjut så kommer ett vittnesbörd att Jesus är död. Han har försonat mig så att jag kan få liv. Det görs när Jesus sover i döden. Så har Jesu brud tagits från Jesus sida. Jag vet inte om ni kommer ihåg vad Adam säger när han får se Eva som är tagen från hans sida. Är det någon som kommer ihåg det? Det är det inte. Då ska vi läsa det. Äntligen. Hon är ben av mina ben och kött av mitt kött. Hon ska heta kvinna. För av man är hon tagen. Det där förstår vi ju inte riktigt. På hebreiska heter man Ish. Och kvinna heter Isha. Hon är ben av mina ben och kött av mitt kött. Så får hon heta Isha, säger Adam. För hon är tagen från Ish, från mannen. Så alla Guds barn, Isha. För de är tagna från Jesus sida. Och äntligen, sa Adam. Äntligen. Fick han sin brud. Vi får tänka att det här också är profetiskt om Messias. Äntligen har Jesus fått en brud att älska och bli älskad av. Jag vet inte om Anders kommer att säga det den 7 maj. Äntligen. Eller. Men så sa Adam i alla fall. Så har Jesus vunnit sig en brud. En människa har blivit född på nytt. Och så kan andens frukter födas. Det har vi varit inne på flera gånger. Vi ska dömas efter våra gärningar. Andens frukter, de avlas. Men goda gärningar som inte är andens frukt, de gör man. Andens frukter växer naturligt fram i livsförbindelse med frälsaren. De är först och främst invärtes frukter som kärlek, glädje, frid, ödmjukhet, saktmodighet, mildhet, godhet, trofasthet. Goda gärningar är däremot inte frukt av anden.
De liknar frukter man kan hänga på en julgran. Förr så hängde man ju gärna äpple i julgranen. De är påhängda. De är inte, har inget samband med trädets egenskaper. Vi kan ta som exempel där Jesus är inne på om han har bjudit till gästabud. Så sätter sig en man nederst vid bordet för att visa att han är ödmjuk. Verkligen visa att han är ödmjuk, att han själv tycker han inte är så mycket att räkna med. Men vad tänker han när han sitter där? Det är underligt, tänker han. Att ingen ber mig att sätta mig högre upp. Och det gör honom lite upprörd i det inre. Men han blir sittande stilla till en prydnad för sin ödmjukhet. Var han då ödmjuk i sinnet? Nej, han var högmodig inne i hjärtat. Men till det yttre ville han visa sig ödmjuk. Det var bara som ett exempel på en påhängd frukt. Man gör det bara för att man ska. En sann kristen som känner sitt hjärta, den blir inte nöjd med sig själv, med sitt inre hjärtetillstånd. Den finner ingen ära hos sig själv. Inte åt oss, Herre, men ge ära till ditt namn för din barmhärtighets- och trofasthets skull, säger psalmisten i psalm 115. Det är ju inte roligt att vi inte ska finna tröst i oss själva, men det är nödvändigt. För annars skulle vi inte ha vår enda tröst i Jesu fullkomliga försoning. Vi får därför söka vila bara vid hans frälsarhjärta. Det var en gång en döende kvinna som sa när hennes själasörjare frågade hur det stod till. Jag håller mig till Guds rättfärdighet, sa hon. Förvånad över det här svaret, sa han. Guds rättfärdighet straffar ju synden och du är ju en syndare. Då sa hon, det är sant. Jag är en syndare och Gud straffar synden. Men har nu Gud lagt straffet för mina synder på Kristi kropp och så fått en full betalning för min skuld, så tror jag han är så rättfärdig att han inte tar betalt två gånger utan låter mig gå fri. Och så säger aposteln, gå framåt i full trosvisshet. Tro detta fullt och fast. Det är inte ödmjukhet och inte tro detta. Det gör Gud till en lögnare. Temat för idag, det är ju påskens vittnen. Om det kan man säga mycket. Det vi först kan slå fast är att de som fick uppleva det att möta den uppståndne Herren Jesus, de blev glada. Men vi får också slå fast att de behövde möta honom igen. Och det kan vara så. Det kan vara en viss vacklan hos den som mötte den uppståndne, den som just har kommit till tro. Det var en tid av vacklan. Men Jesus visade sig igen och igen för sina lärjungar. Det var fortsatt mycket de inte förstod. Visserligen hade Jesus sagt att det var bra att han gick bort, för då skulle han sända dem hjälparen som ska vägleda dem. Men hur lite förstod de inte av detta. Allt var nog olösliga gåtor ännu. Och så gjorde de närmsta behoven sig gällande. Vad ska de nu leva av för någonting då? Och så säger Petrus, jag går och fiskar. Jag ser ingen annan utväg än att gå tillbaka till mitt gamla hantverk. Och så går de allihop. Och den natten får de ingenting. De som var vana fiskare, stackars lärjungar. Också den här vägen slog slint. Också där var det en stängd dörr. De kastade ut näten gång efter gång, hela natten. De visste vad man skulle göra den någonstans. Men det var lika meningslöst, lika tröstlöst. Och så får de här lärjungarna vara en bild på många Guds barn idag. För vilka all utsikt till hjälp, både andligen och kroppsligen, synes tillstängd. Det finns människor som i långa tider liksom gjort en lustvandring med Jesus, men så plötsligt är han borta, död och begraven. De hade haft stora förhoppningar, men allt förvandlas till mörker. Det blev både andlig och världslig nöd. Planerna man hade misslyckades, så har många haft det. Man har bara sett nöd framför sig. Armod. Man kanske har mist hälsa eller arbete och så ser man ingen lösning. Trötta och besvikna tar lärjungarna upp näten. Och så ror de mot land. Och så får de se en man där som ropar till dem, har ni något att äta? De sa nej. Men han säger, kasta ut näten på högra sidan av båten ska ni få. De kastade ut näten och orkade inte dra upp den. Så mycket fisk var det.
När nätet kom på högra sidan blev det rik fångst. Jag tror att Jesus vill lära oss någonting. För han talar ofta om högra sidan och högra handen. När han skiljer får och gete ställer han fåren på den högra sidan. Med sin högra hand betecknar han sitt oändliga majestät, sin makt och sitt välde. Hans högra hand hjälper storligen. Din högra hand uppehåller mig. Om jag än vandrar djup ångest vederkvicker du mig. Du hjälper mig med din högra hand. Vi kunde fortsätta med citat länge. Och som vår överste präst sitter Jesus på faderns högra sida. Det är maktens sida. Men för oss faller det naturligast att kasta näten på vänstra sidan. Misstående vi som är högerhänta. Men vänstra sidan är fel sida. Därför går det många gånger så dåligt med våra planer och förhoppningar. Att kasta ut näten på högra sidan, det vill då säga att kasta ut i tro och tillit till Guds makt och på det sätt som han bestämmer. När det gäller näring för själen, lägger många ut pengar där det inte finns bröd, kasta ut näten där ingen fisk finns. Och så arbetar vi många mörk natt utan att få annat än misströstan och nöd för vår strävan. Guds fridsförbund, det är som ett djupt hav, större och djupare än Tiberias sjö. Sänk dina nät ner i detta djup, ska du få i överflöd till ditt livs behov. Men kasta nätet på den högra sidan. Kasta det i tro och förtröstan och sänk det till löftenas högra sida. Inte det beräknande förnuftets och otrons vänstra sida. Vi skulle komma ihåg det här om vi får andra tider materiellt så vi inte har en trygg försörjning längre. Skulle vi minnas att vi kan sänka ner nätet på högra sidan. Se på liljorna på marken, de arbetar inte. Spinn inte och likväl föder er himmelska fader dem. Och se på fåglarna under himlen. Skulle han inte så mycket mer föda er och klä er, ni lite troende. Så mycket mer, säger han. Men om vi kastar näten på otrons vänstra sida, sänker dem ner i våra hedniska omsorger och bekymmers djup, då är det inget annat än saknad och bekymmer och elände. Hur underbart blev inte lärjungarna hjälpta? Näten blev så fulla så de kunde inte dra upp dem i båten. Tror du inte det var Gud som styrde fiskarna till nätet? Jo, naturligtvis. Men han styr fiskarna idag också. Han styr med regn och sol. Han styr allt. Han styr att det ska tjäna dem till det allra bästa som älskar honom. Och så skulle vi lära oss att klänga oss fast vid hans mäktiga arm. Och så erfara att vi har en Gud som gör under. Varför sänder han så mycket nöd när han har så stora förråd att ge av? Och när han har ett så medlidsamt hjärta? Han sänder nöden för att han ska hinna fatta oss flyktingar och föra oss tillbaka till Gud. Hade inte den förlorade sonen lidit nöd i främmande land hade han inte tänkt på fadershuset. Han hade aldrig gått hem. Och skulle vi fråga den stora vitklädda skaran en gång som ingen kan räkna hur Herren först fick tag i dem så skulle då många tala om en eller annan slags nöd som blev det första medel som Guds ande använde. Men visst vill Herren också genom sin godhet leda människor till omvändelse. Men det ser ofta ut som nöden är verksammare än godheten. Men så sänder Herren också nöden i en eller annan form till sina barn för att uppfostra dem för himmelen. Och så tror jag att vi som Guds barn en gång ska säga ett stort tack till Gud för all nöd han sände oss. Om inte förr så under himlen rullar samman som en bokrulle. Så sände Herren oss nöd för att den ideligen ska ge oss anledning att öva oss i tron. Och så också få uppleva Guds underbara hjälp. Den ska tjäna till en övning för tron hos oss. Och göra oss beroende av Gud i alla avseende. Så höll Jesus måltid med sina besvikna, trötta och missmodiga lärjungar. Och styrkte dem på den tunga vandringen. Och så vill han göra också idag. Låt oss be.
Ja, vi tackar Herre att du är densamme frälsaren som du var vid Tiberias sjö. Efter den natten när lärjungarna hade kämpat förgäves och inte fått ett enda dugg, så har du nog till oss Herre när vi kommer till dig. Hjälp oss Herre att vi också kastar ut näten på den högra sidan på dina löften. Ja, vi tackar dig Herre att du inte är långt borta från någon av oss. Du vill inte att någon ska förgås och gå förlorad. Så tackar vi dig Herre för din frälsning, för din nåd och den nöd som du ger oss. Amen. Och så sjunger vi på psalm 95, vers 4-6. 95, vers 4-6.